Oscar Hiljemark, det er jo ikke længe siden, vi mødte Silkeborg sidst. Nu kommer der en kamp mere, i denne gang i pokalsemifinalen. Hvor meget fra kampen i fredags vil du gerne se igen? Väldigt mycket. Jag syns det är en fin kamp. Både den första, andra halvlek är mer annorlunda än första. Men vi kikar på vad som sker och förhoppningsvis så kan vi ta med de sakerna som var positiva och det som vi behöver förbättra. Det har vi såklart kikat på också. Vad är det för exempel där ska vara bättre? Nej, men det är ju vissa ytor som Silkeborg lämnar öppna och vissa sätt som vi förhoppningsvis kan såra dem bättre på. Så det är det här. Det är ju en pokalsemifinal. Vi kommer från en massa kampe i Superligan, hvor du hver gang har sagt att det ska spelas som en finale. Hvordan ska de här semifinalkampe spelas? Selvfølgelig er det lite annorlunda med tanke på att det är två kampe, men mindsetet är stadigvæk att åka till Silkeborg och försöka vinna och ge oss själva en möjlighet att göra en fin prestation men också skapa ett resultat för någonting som gör att det ser positivt ut inför returkampen på hemmabanan. Men mindsetet kommer stadigvæk vara att vi ska gå ut och försöka vinna kampen. Och gör vi det på rätt sätt så förhoppningsvis så är det ett bra resultat också. Och hur viktiga är de här semifinalkampen i pokalen? Superviktiga. Alltså, jag tror alla spelare och alla tränare vill alltid kämpa om att vinna titlar. Och nu är vi i en semifinal och har möjlighet att göra någonting som kan ge oss en positiv energi. Så att, vi ser fram emot det.